Kära vänner, historiens vingslag viner och tycks gå igen. Vad kan det bero på? Vi befinner oss i jordens genom tiderna största folkbildningsprojekt inom ramen för en amerikansk stingoperation. Och vi börjar dagen med att ta en parader ur en gammal bok som sig plägar göras så här. Och dagens första lilla strofer låter så här, tankeväckande nog. I ett par fall på senaste tiden har indignationen flammat särskilt hett. Någon dag efter överfallet på Norge, det är alltså tyskarnas ockupation eller invasion, tillkännagavs det att stortingspresident Hambro, det är han som är från Hambro-familjen, skulle tala i radio. Därav blev dock ingenting, och ännu idag har allmänheten inte fått veta varpå det berodde att anförandet inhiberades. Man tycker inte utan skäl att en upplysning härom hade kunnat vara på sin plats. Det verkade alltför nonchalant mot radiopubliken att helt inställa det annonserade anförandet utan att ens låtsa om att det tillämnats en plats i programmet. Episoderna gett anledning till både oro och förargelse. I synnerhet som man erinrar sig att representanter från den av Sovjetunionen överfallna finska folket mer än en gång tilläts söka kontakt med svensk opinion via radion. Hur kom det här sig egentligen? Finnarna visste ju om att svenskarna låg bakom allting i deras sammanhang, så att säga, i alla fall i ledande positioner gjorde de det. Kanske inte Lasse i ledet så mycket, men andra hade fullt klart sig för sig vad det här med Stella Polaris var, underrättstjänster och sådana här, och ja, han Mannerheim där, han hade väl någon aning om vad familjen Wallenberg var för några kanske, då han hade ju sin donna därifrån till exempel och så. Norge var ju lite en annan grej alltså. Var lite olika. Den där Hambro, han hade ju annars, ja, han verkar ha sketit en lök stor som en pumpa i det där fallet. Men att svenska låg bakom invasion, både invasionen och finska vinterkriget, det tror det inte var så mycket att diskutera om snart. Och passande nog så kommer det här alltså, ja, ur en bok som heter alltså Självcensur i stövens skugga, den svenska radions roll och hållning under andra världskriget, och den ser ut så här då. Och det kan man ju tycka är lite eljest då sådär faktiskt. Det är ju nästan lite åt det hållet, va? Det är mycket som går ihop nu de här dagarna. Det är otvivelaktigt så. Och de här dagarna, och i allmänhet och den här i synnerhet, brukar betraktas som en onsdag. Och på onsdagar, kära vänner, då plägar vi hava onsdags mys. Ja, sådär. Och allt det här sitter ihop och sitter ihop och sitter ihop. Och det blir bara värre. Och exponeringen blir bara mer uppenbar. Och vi har väl som uppgift nu i det här folkbildningsprojektet att så att säga klargöra för resten av världen hur den svenska delen av det här börjar se ut. Eller hur den ser ut och hur den med fördel kan beskrivas för att förklara utvecklingen i andra länder. Som de kanske inte riktigt förstår sig på hur det här kommer sig, utan de har ju kanske lätt då att tro att det handlar om länder just. Och det handlar inte om någon övergripande dold verksamhet i det här, eller underliggande dold verksamhet som har verkat styrande under, ja, så lång tid som någon har förmåga att minnas i alla fall. Helt säkert. Och som vanligt så börjar vi med det största av tack för det ni gör i det här. Det är ju fantastiskt. Det är otroligt att få uppleva det här tillsammans. Det är ju rätt så händelserikt. Det sa jag kanske inte, men det är det ju. Och det största av tack för gåvor på Swish och Patreon såklart, och tack för att ni fördjupar er på kanover.se. Tack för att ni hänger på Telegram
tjänsten och tack för att ni hjälper till att sprida den här serien. Ja, att jag alltid glömmer bort vad den heter. Free People's Movement heter den så. Ja, men det är sådär. Webbadresser har jag aldrig tyckt verkar sådär skitviktiga att lägga på minnet om jag ska vara ärlig. Så. Ja, det är sådär. Några saker som kan vara viktiga att lägga på minnet däremot, det är ju det här med telekommunikationen i övrigt då. Och nu har man på det här historynet.com då börjat prata om fältradioapparater och så här kommunikation på, ja, så att säga markplanet då, soldater emellan. Och var det inte någon story där som handlar om det århundradets underrättelsetjänstkupp, vad det här med kryptograf AG? Inte det, ligger inte det lite nära? Det hade ju, där var i alla fall Viet Cong inblandat i det här. Ja, så var det. Och var det inte så att Viet Cong hade tillgång till de här och kännedom om det här med kryptograf? Jo, det var det ju. Det är återigen det här. Alltså det gäller att akta sig för att hamna i den här tankefällan med att det här handlar om länder. Det är inte bra. Det är inte bra. Det handlar om den djupa staten. Det handlar om att bekämpa den djupa staten. Och vi vågar väl påstå nu att de fyra som särskådar den här Stockholm Globe Arena som den hette. Ska vi vara överens om att de... Ja, det är som det är helt enkelt. Och om vi tittar tillbaka till de här föreläsningarna vi höll då. I slutet 15, början 16 där. Eller om det var 15 kanske, jag kommer inte ihåg i alla fall. Men det verkar vara som, ja, det är lite konstigt kanske, men det gick att se redan från start. Så var det, för länge, länge, länge sedan. Jaha, och vad ska vi säga? Det, ja, finns under Stockholm ett utrymme för atombombsutveckling, ja, höll jag på att säga. Men det har legat i säcken, har kommit på sig rätt länge här, men vi kommer tillbaka till det istället. Och ja, vad ska vi säga, USA håller på att spåra fullkomligt. Vi har ju sagt att det här kommer ta fart därifrån, men det kommer börja rinna inifrån Ukraina. Och det kanske ingen har missat att det kommer att göra. Det finns lite biokemlab där till exempel, och Carl Bildt, han har väl frottera sig med någon i det sammanhanget också. Och frågan är väl om det här med BLM och Antifa, om inte det har så att säga syfta till att exponera den schatteringen människor i samhället som har böjelser för att ägna sig åt den typen av destabiliserande verksamhet. Sen må det ju vara så att de inte begriper bättre, det är så naturligtvis, men många är nog rätt pinsamt medvetna om det här. Vad det kommer att visa sig. Det kan ju vara så. Och de här BLM där, alltså de har... Ja, de har ju inte bara schabblat bort pengarna eller förskingrat pengarna kan man ju säga också. De kan ha fettat en del stålar också. Kan det vara det också? Ja, så de har kört dem där vidare också, för det får man ju göra. Det är liksom som ett stort kluster med sådana tvättmaskiner som tvätten hoppar emellan. Ja, det är ju så alltså. Och som sagt, det här med den svenska atombomben och vad den är för någonting. Och det här med att det under Stockholm då finns en underjordisk grotta som idag fungerar som en konsert- och nöjeslokal då. Och 54 har varit hem för R1, Sveriges första kärnreaktor och så vidare. Och när man tittar på det här då, och man vill dela ditt YouTube-klipp om det här nu på förmiddagen. Och det är väl bara att konstatera det, att det handlar ju mycket om i den här filmen då att dra felaktiga slutsatser och bortse från existensen av den djupa staten. Det är inte märkligt att Sverige låg så långt fram. Man kan ju vända på det, som den här stjärnan som kommenterar då inte lyckas har lyckats ta till sig då. Men om det nu var så att när Christian Birkeland
skrev brev till familjen Wallenberg 1960, en stund innan, om vi säger som så. Alltså, de hade tid på sig att fundera då, fram 40 bast sådär liksom, eller snudd på 50 bast till och med. Men, ja. Och då, de bara slår på sofflocket, deras vana trogen. Ja. Eller hur? Mm, hur är det här egentligen? Mm. Det börjar bli svårt att missa det här mönstret. Det måste man väl säga ändå, är det inte så? Ja. Det var inte så att Sverige lyckades snika åt sig det här genom underrättelsetjänsterna. Det såg ut som det var så, kanske möjligen. Men verkligheten var en annan, alltså. Vad konstigt det här med Lise Majt, det här konstigt med Ljungaverken, konstigt det här med tungvatten. Man kan nästan utgå ifrån att ingenting av det som finns redovisat har full bäring på verkligheten. Det är fragment. Det är fragmentariskt. Så säkert som aldrig det. Helt jävla säkert, nog räknat. Jaha, och som sagt, när historia och nutid berättar framtid, så borde folk egentligen bli mer intresserade. Och man kan ju alltså hitta rätt mycket öppet då på YouTube i de här sammanhangen. Och har man bara lite grann kunskap om svensk nutidshistoria, så blir det ju väldigt, ser det ju väldigt konstigt ut nu helt plötsligt. Man kan minnas bak bara, ja, det räcker ju med ett årtionde, så kommer man ju, ja, vad gör medierna egentligen? Och det är klart att det inte bara är lite grann självcensur nu, som den här boken vi läste ur. Det är ju ännu värre. Och som sagt, vi hade någonting som hette Statens informationsstyrelse. Och där satt det ett gäng riktiga lökar alltså. Och läser man sådana här gamla böcker, så kan man ju konstatera det, att det är ju helt makalöst att det här har gått klart. Och det kan bara bero på en helt enorm institutionaliserad korruption. Det finns inte en chans att det här kunde förlöpa som det har gjort annars. Inte en möjlighet finns det. Det är helt omöjligt. Det är och har varit hur korrumperat som helst hela tiden. Skillnaden är att informationsrörligheten har bytt riktning genom den teknologiska utvecklingsnivån i och med internet till exempel, och plattformarna då speciellt. Ja, det här med tvärkommunikationen är viktigt alltså. Jaha, och vad är det som är den stora potatisen just nu då? Och vad kan man säga så här, att ryska medier just nu, som är naturligtvis världens mest lögnaktiga medier enligt Expressen då, där de skriver då att Sverige tvingas till förnedring i de här sammanhangen. Och vi undrar ju lite grann över det här då, och hur, varför är de så dumma i huvudet i Turkiet för då, enligt svenska medier? Och är det verkligen trovärdigt att det är på det här viset? Och den här omåttliga kravlistan alltså. Man får nära nog intrycket av att den här omåttligheten är just själva den springande punkten. Det borde de väl på strategiavdelningarna kunna räkna ut. Och ändå så ser den ut så där. Och varför ser den ut så där då då? Det finns någon form av syfte bakom det förmodligen. Jag tror det. Och det tror jag ni tror också faktiskt. Nåväl, det turkiska kraven för att godkänna Sverige och Finland som NATO-medlemmar uppmärksammas nu på flera håll i Ryssland. I en krönika av statliga ryska RIA Novosti beskriver nu Irina Alksnis skedet som en förnedring. Nyhetsbyrån är en central röst i den ryska propagandamaskinen. Ja, som sagt, vi kan väl, ja, hålla upp den här då och fråga, vad är det här för någonting då? Vad var det som hände? Hur har det utvecklats då? Statens informationsstyrelse, vad var det för någonting? Men du menar att det här är en öppen och humanistisk demokrati i Sverige? Men är det, och det var därför det här med atombomberna som vi hade och som vi utvecklade, som med en till sannolikhet gränsande visshet emanerar ifrån Sverige. Och i vart fall så är det inte känt att många andra ledande företagsintressen på planeten hade tillgång till information om atomklyvningsprocessen 1906. Det är inte så alltså. Och det är samma struktur fortfarande. Det är häpnadsväckande.
Va? Att ingen har sagt något. Ja, men eller hur? Ja, ja. Förnedringen kommer först och främst för finländarna och svenskarna själva som beslutat sig för att göra NATO nöjd med sitt deltagande och förväntade sig att den röda mattan skulle rullas ut för dem. Men då är nu istället dömda att till den förolämpande rollen, alltså som bönfallande på tröskeln och vädjande om nåd, skriver Irina Alksnes Noja. Inte ännu och definitivt inte i det svenska folkmedvetandet i allmänhet, alltså, för där har man fortfarande en idé om att det är vi som så att säga dikterar eller verkligheten för alla andra. Och det kan man väl säga lite sådär en passant då, att faktum är ju att det har ju varit det dessutom. Det är det som är det jävligaste av allting, alltså. Och någonstans har ju det naturligtvis hela tiden hur den svenska opinionsbildningen har gått till och hur vilka effekter det har fått och vad som har skapats. Och sen har man kunnat se då senare från svensk sida hur de här sakerna på något sätt har implementerats och exekverats i andra länder. Ja. Det har ju naturligtvis inte varit så bra för den svenska självbilden i den meningen att de andra verkar ju lite efterblivna. De apar efter oss och vi är så jävla bra, va? Och det har ju fått, men det går inte att säga så riktigt. Så det har ju fått den här liksom att innerst inne tycker vi att vi är så jävla duktiga och bra, va? När vi egentligen är så in i helvete fel på bollen som det någonsin går att bli. Det är liksom en förledning i förledningen, en grej eller en maskerovka eller hur man väljer att uttrycka det. Det är ju så i ett mentalt sammanhang eller ett psykosocialt sammanhang i alla fall. Och ja, Turkiet har bland annat krävt att Sverige och Finland häver alla vapenembargon mot landet. President Recep Tayyip Erdogan kräver också att påstådda medlemmar inom PKK och Gulenrörelsen lämnas ut till landet. Blir mer smärtsamt blir det här. Och enligt Blomberg har Turkiet också militära krav som att åter få använda det amerikanska stridsflygplanet F-35 och sanktionerna för att landet köpt luftrumsförsvarssystemet, alltså S-400 från Ryssland. Och det här ska tas bort då. När det gäller de ryska S-400-systemet har väst fortfarande inte kunnat tvinga Ankara att ändra sin position, skriver Alksnis. Så det här 400-systemet, vad är det för någonting egentligen då? Ens. Ja, när blev det den här grejen? När närmade sig Erdogan Ryssland öppet? Ja, det var ju den statskuppen, va? Var det inte så att han så att säga blev utsatt för en statskupp? Han hävdade ju då att det var den djupa staten som hade gjort den här och effektuerats då, den här Gulenrörelsen och delar ur den turkiska statsförvaltningen inklusive de reguljära enheterna, de reguljära förbanden. Mm. Ja, det är stora utrensningar gjorde han där också. Han hävdar ju det. Mm. Kan han haft någon kännedom om kanske den här djupa staten redan då? Det borde han kunna haft faktiskt. Och Gulen, han sitter ju i Langley där och CIA. Ja, det är konstigt att det inte lämnats ut eller? Nej. Det kortet ska tydligen ha kvar en stund här. Annars hade det ju spelats ut tidigare. Mm. 16 år och val. Mm. I USA. Mm. Kan det hänga ihop där, tror jag? Kan det vara planerat? De här gummorna på bilden där. Mm. Det är väl de tre plus Xi Jinping skulle man kunna säga. Kan man säga. Mm. Ja. Och sen så kom man undan. Det kom till och med undan mållåsningen, va? På NATO-kärna. Mm. Det var ju konstigt. Det måste vara ett tillitsprojekt i alla fall. Så mycket kan man ju säga. Ja. Får inte gå snett där inte. Nej. Nej, just det. Mm. Och sen har det hållit på så här. Ja. Och de här 400 systemen, vad kan det vara för någonting? I ljuset av det där. Mm. Varför är han så angelägen att behålla dem? De reguljära enheterna är inte sanerade till full säkerhet. Det är helt säkert. Det går inte att veta. Är det så att han rör sig
med flygfarkoster, och det gör han, så kan man vara säker på att det luftrummet som han rör sig igenom, det är belyst av S-400-systemet. Helt säkert. Det är för att skydda honom mot de egna, helt enkelt. Eller de egna, den djupa staten alltså. Ja, ja. När det gäller de ryska S-400-systemen så det är ingen som har krävt att kunna tvinga Ankara att ändra sina positioner. Alltså. Konstigt. Att inte Donald Trump gjorde mer för det. Är det inte märkligt? Ja, om den där bilden stämmer med den där Stockholm Globe Arena eller Ericsson Globe Arena. Då är det kanske inte så konstigt. Kan det vara så att det stämmer? Ja, vi får väl se. Jag tänker, det är falsk ödmjukhet. Det är det fulaste som finns dessutom. Och därför är det bra att hålla på och vräka som det. Ja, ja. Irina Alksnis nämner inte med ett ord kriget i Ukraina, men skriver att det har varit mer enkelt att förstå om Sverige gått med i NATO tidigare när Ryssland inte hade något att sätta emot. Ja, det är konstigt. Kan det bero på kanske att svenska internationella företag spelar en rätt avgörande roll i det här. Det är, handlar inte så mycket om länder och kulisserna kring det som det handlar om den här globalistiska kraften, entiteten som den djupa staten utgör i det här. Att det är liksom samma intressen i Kina, i USA, i Ryssland, i Turkiet, som i och för sig har sparkat ut stora delar, tagit i beslag eller vad man ska kalla det för, Turks eller Vodafone och de kopplingar som finns där, det liksom, de har i alla fall det under någon kontroll numera. Någon kontroll ska vi lägga till i det sammanhanget. Det är mycket med det där. Ja. Det går inte att räkna med att orsaka riktiga skador på Moskva. Det kommer att bli mer smärtsamt för dem själva, skriver hon. Ja, det är väl ungefär så faktiskt. Och det här handlar ju någonstans om att begripa att det här är en stor teater och ingenting annat. Och man får väl, ja, ska man säga, nästan förvånas över att alternativmedierna, de som inte fortfarande inte så att säga kliver med det här. Och några försöker ju tappert, eller vad ska jag säga, det är fint att se i alla fall att sen kanske man inte förstår allt, att man kan inte så mycket personer, man kanske inte så mycket strukturella grejer, man försöker få det liksom ändå att hänga ihop på något vis med sina så att säga egna ord i det här, och det må ju vara så, det är vad man kan begära, inte man kan inte begära så mycket mer heller, men så har man ju då andra sidan sådana som, ja, man ska säga, som man har, en del har till och med jobbat inom investorsvärlden i princip hela livet och har fortfarande liksom inte kommit på och vill inte för sitt liv känna till det här med den djupa staten och de här bolagen som man har jobbat inom då, den roll som de spelar i de sammanhangen, man skyr liksom det med pesten. Och man går så långt som man säger att Joe Biden är dement alltså. Och det är ju inte utan att man får intrycket av att det krävs en tjuv för att ta en tjuv, alltså så i den meningen. Det får man ju säga. Och möjligen är vederbörande kanske ganska benägen att dra det kortet själv vad det lider, ungefär som Joe Biden är tänkt att göra. Ja, vem vet hur det här är regisserat i den delen. Jaha, och det första då, eller ja, när det handlar om det här med hur resonerar Kreml och så här i de här sammanhangen, det är ju liksom lite sådär, de analyserna som kommer i olika sammanhang, det blir ju lite olika naturligtvis, beroende på vilket utgångsläge man tar
för betraktelse nu, vilket perspektiv man väljer att ta det här. Och man kan väl säga så, om man då så generellt sett inte har den djupa staten med som parameter i det här ekvationssystemet, då tenderar det ju att bli lite konstigt, i alla fall för att säga direkt helt åt helvete hela tiden, alltid. Och sen försöka klä i det här i ordet, och det, ja, vad ska jag säga, Scott Ritter gör det där bra, ska jag säga då, men, och samtidigt är jag fullt medveten om att det finns en hel del företeelser och förhållanden i, eller uppgifter om det i förhållande till han som figur, va. Och ja, som sagt, det verkar, ja, men sak är sak, alltså argument i sak är vad de är, alltså det är bara så. Och det måste man acceptera också i det här. Men hur som helst, analyserna blir ju lite sviktande då. Och jag ska väl inte gnälla för mycket heller på SvebTV. Men jag är lite brydd över att det så att säga inte går att få bättre rättsida på det här. Bättre kan ni alltså på SvebTV i det här. Det där är för jävla ynkligt helt enkelt. Och liksom, ja. Och jag vet inte om valet av formuleringar och sådär är... Det är så oskickligt gjort så att det låter som djupa staten, eller att Donald Trump är en del av den djupa staten, och så jag vet inte om det är liksom, är det, ja, och fortfarande då liksom det politiska etablissemanget i Sverige säger vad då om den djupa staten då, men nu är ändå ta djupa staten i munnen då, så för fan förklara vad den svenska politiska adeln förhåller sig till det, hur alltså, ja, det kan man ju tänka att det vore en bra grej då, men och många av de analyser som delas in på min sida är ju gjorda då med utgångsläget att det finns ingen djupstat. Det här handlar om länder då till exempel, och det handlar om NATOs expansionsbud och sådär, och ja, vad man ska säga, tolkningar om förväntningar och vad olika parter tror och så vidare. Och det verkar ju lite svårt då det här med att ja, om man nu har en medvetenhet ungefär som vi gör gällande då, att de här fyra parterna har ju faktiskt koordinerat sina insatser på sina nationella plan för att motverka den djupa staten globalt, då verkar det ju det här liksom som, när man kliver ner på den nivån, att det handlar om länder då, det handlar om utrikespolitik, och det är egentligen Ann Linde och utrikesdepartementet som bestämmer vilken utrikespolitik som förs, och det behöver man liksom inte vara en saktfärdig för att kunna räkna ut, att om nu då familjen Investor den svenska utrikespolitiken under 30-talet, ja 20-30-talet under andra världskriget och så vidare. Och sen så släppte de till det här då, alltså då blev det. Och det här med att Olof Palme då var, ja, hade han om utvecklingen av den här bomben då och så vidare, och Tage Erlander innan dess då, eller högst politiska ansvarig. Jag menar, han visste väl knappt om det där ens. Men han började trots allt jobba då på underrättelsetjänsten. Eller också var han inte alls så snövit som, och sen vände han om då på slutet, vilket då var den mest troliga anledning till hans salig hädangång då i det. Och där är då rollen för det kalla kriget en inte obetydlig del i den anledningen. Helt jävla säkert är det så. Och ja, det blir lite sådär halv... Ja, det måste ju vara den här teatern i och för sig då, för det går liksom inte fräsa alla på en gång. Det blir för mycket information. Det är för hög abstrakt nivå på tankarna då, eller tankestrukturen, för att kunna få det här till någon rimlig optik som de klarar att sätta ord på själva. Det går inte helt enkelt. Så det måste fortfarande hållas kvar det här. Men för alla de som förstår det här till tillräckligt stor del, så ber jag er verkligen om att försök nu hålla er ovanför det här med att falla ner på nivån av länder. Och jag hoppas jag slipper se en massa sådana här diskussioner om ismer, vad det är, kommunismen och det är kapitalismen och det den ena eller andra liksom. Ja. Och det där är ju liksom bara löjligt numera. Det tycker ni ju egentligen själva också. Helt säkert, så fort ni bara tänker efter. Ja, och vidare då. Ann Linde, hon är ju lite så här, uppbrakt kan man säga. Det går ju lite sådär alltså nu.
Det får man väl säga. Och det här har varit planerat otroligt länge. Och redan 1913 även. Inte när Fed bildades, utan 2013 alltså, så börjar man ta in Norge som samverkansofficerare på högkvarteret. Mm. Och 2012 där då höjde Ryssland engagemanget i Syrien. Det var så att säga första gången man hade chansen att föra en utrikespolitik värd namnet med effekter som skulle ha bäring på någon form av långsiktig strategisk planering. Och det var 2010 där som en iranier var i Moskva. Mm. Just ja. Mm. Qasem Soleimani heter han, ja. Han blev sen dödad av Donald Trump. Mm. Eller? Ja, men om de här fyra samarbetar, var det inte lite dumt att döda Soleimani då? Skulle inte han ha kunnat varit användbar? Jo. Mm. Det skulle han ha kunnat vara. Mm. Ja. Och han är då, han är med i det här. Är det säkert då att den här Khashoggi-storyn är liksom riktigt sådär vad den utger sig för att vara? Ur det perspektivet alltså. Ja, fan, alltså det ser lite märkligt ut nästan. Mm. Konstigt. Ja, ja, det verkar som det har kunnat planeras på sina håll alltså. Får man ju säga. Det gäller att vara lite noga i det här. Minnas lite över vad som hände då. Ur andra perspektiv. Ur olika sekvenser alltså. Mm. Det gäller att leta lite i hjärnbarkarna på liksom den processuella effekten och bli högre. Mm. Man minns ju saker under medvetet sådär, men man har liksom inte riktigt förmågan att plocka fram det. Det är den där förmågan att plocka fram det som är själva prylen. Det är ju inte mycket bevänt med att kunna rabbla en massa skit om man inte vet vad det sitter i för sammanhang så att säga. Nej, precis alltså. Jaha, och det handlar om The Bullhorn, det handlar om Katlaluren, det handlar om Jallarhornet. Det handlar om informationshanteringen, den 80-procentiga delen av det moderna kriget. Och ja, under tisdagens handel på New York-börsen återhämtade sig aktien på Twitter då, och steg 2,4%. Aktien har fallit rejält på senare tid på grund av osäkerhet kring huruvida Elon Musks köp av bolaget kommer att bli av eller inte. Musk skrev ett inlägg på Twitter på tisdagen att han inte kan gå vidare med köpen förrän bolagets vd har kommit med bevis på att antalet fejkkonton på mikrobloggen understiger 5%. Så man kan väl säga så här att om man nu rent krasst, och det är väl en rätt så given grej då, hur förhåller sig de andra internetjättarna till det här då? Det är ju frågan om, är det här någon allvarlig fråga eller är det inte det? Och jag vet inte riktigt hur man ska förhålla sig till det, eller det vet jag visst, men jag måste vara lite pedagogisk här. Är de här inblandade eller inte då, får man ju ställa sig frågan då. Och ja, vad man säger, alla de här konstiga, det finns ju någonting som heter DARPA i det här, va? Och det här DARPA är ju någonting sånt där lite lustigt då. Och om det är statligt där, om alla internetjättarna är inblandade i det här, kommer de våga hålla på så här då? Om Musk gör så här? Mm. Kan det här vara inspelat dessutom då, eller? Till exempel Space Force, kan de ha uppgifter på det här? Jag vet ju inte riktigt. Ja, det här DARPA:t då, det är någonting som heter Defense Advanced Research Projects Agency, en amerikansk federal myndighet som sorterar under USA:s försvarsdepartement. DARPA:s uppdrag är att bedriva och finansiera forskning i syfte att utveckla teknologi för militära ändamål, och det är inte någon liten del handlar det om metadatainsamling och sådär,
Och det är det man har plattformarna till i det här. Och att de här kurserna pumpats upp då med hjälp av Nasdaq. Och de som kontrollerar Nasdaq, det är också helt givet. Och det här har de också varit tvungna att låta ske för att kunna exponera det här med tiden. Ja, och det här med och har man kanske till och med varit så jävla fräcka nu som man har tvättat pengar genom de här annonsintäkterna som är i det närmast oöverskådligt stora. Skulle det kunna vara så? Jag menar, gav inte han Zuckerberg där? Gav inte han någon liten sket cent eller dollar rent utav till några sådana här valorganisationer och sånt där? Var det inte så? Och det är väl en sån där grej som jag tror inte det är tillåtet heller riktigt. Faktiskt. Det verkar som att det håller på att skita sig ordentligt för djupa staten i det här. Jallaronet vågar de inte hålla i längre. De bränner sig som fan på det alltså. Det verkar precis som att de här, det slutar en massa folk också på de här, eller på Twitter nu, som en konsekvens av det här. Kan det hänga ihop där? Jag vet inte faktiskt. Det är ju konstigt att det är så här hela tiden, att det aldrig är något roligt. Det började som en skakning på nedre däck, säger någon, och det får man nog fan tillstå ändå alltså. Och ja, så kan man väl säga då att SEC i sin nuvarande form är väl genomkorrumperat, frågetecken. Det kan man ju tro, men då kan man ju samtidigt säga så här, är de så in i helvete dumma så de inte har kommit på att de måste ha det med sig? Ja, men då får vi önska världen varmt lycka till i vad som kommer. De glömde den detaljen alltså. Skickligt, eller hur? Men de kommer ihåg det med skattemyndigheterna, IRS där och Louis Lerner och Tea Party-rörelsen och de här grejerna. De här senatsförhören och senatskongressförhören som triggar Audi. Då kommer de ihåg det. Att de måste ha några myndigheter måste vara med sig. Och ha som så att säga bollträ i det här som fungerar att använda när det ska slå sönder saker alltså. Vi får hoppas helt enkelt att de kommer ihåg att SEC inte ska vara styrt av den djupa staten och Wallenberg. Alltså. Vi får hoppas på att de kommit på det, helt enkelt. Och så blir vi väldigt besvikna om det inte är så, helt enkelt. Ja. Det är klart i alla fall, säger man nu, att Turkiet stoppar svenskt NATO-inträde. Hur det är med det där, klara eller inte klara, det får vi ju se alltså. Och det är väl inte utan anledning som Magdalena sitter och åker till USA. För blir det så att Turkiet stoppar ett svenskt NATO-inträde, så kan vi vara helt säkra på att då kommer man försöka utverka ett avtal bilateralt i det här. Och det är ju kanske ännu mer smakfullt, för då kan man ju så att säga, ja, inte kanske till mötesgå Erdogan så mycket, för det kommer ju inte att bli så naturligtvis. Men man slipper potatisen i alla fall med Sverige och Finland. Problemet med Sverige och Finland i de här sammanhangen, det är ju det att hela den finska grejen, den är ju liksom helt uppåt väggarna. Helt uppåt väggarna. Och om man tittar på de här förehavandena och de förutsättningar som har legat för de här avtalen då, till exempel det finska vinterkriget och ja, utvecklingen till de här avtalen som låg mellan Sovjetunionen och Finland då. Då är det ju liksom lite annorlunda än vad medierna väljer att förmedla. Varför gör man det för? Egentligen inte det är konstigt. Så det här är så skört och så ja, krackelerat, så det är otroligt konstigt att det står upp fortfarande. Jättekonstigt. Men det gör inte det så länge till. Det är helt jävla säkert alltså. Och vad ska vi säga, egentligen så kan man väl någonstans tycka att ja, de borde ge upp, men det kommer de naturligtvis inte att göra. Det fungerar ju inte så alltså, utan det är liksom, nu är det vad det här alltihopa, och de kommer kämpa till the bitter end då alltså. Ja,
Och någonstans också så finns ju det här, vad syftet med allting, och det som jag sagt, alltså det syftet har med NATO att göra, syftet har med EU att göra, syftet har med staten Israel i sin nuvarande form och tappning att göra. Som grundläggande grejer alltså. Mm. Så är det också. Och det är vad de här fyra gubbarna håller på med. Precis som vi har sagt hela tiden faktiskt. Ja, och så blir det lite olika vägar dit. Och vi ska som sagt med det här bilaterala avtalet som i så fall kommer då, om det inte blir något NATO, så kommer vi ju få in amerikansk trupp i landet. Ryssland kommer givetvis föra ett jävla väsen i den meningen. Då räcker det ju med det här bilaterala avtalet, så är det ju så att säga. Men det i sin tur fyller en funktion att det finns en amerikansk militär jurisdiktion som går att åberopa vid behov, skulle man kunna säga. För skulle det visa sig att underrättelseporslinet har hållit på fingrat på valet, och det har förelegat en massa oegentligheter i förhållande till valet som har gjort att han har blivit resident istället för president, ja då är det ju som det är helt enkelt. Mm. Och då kommer man ju med all säkerhet fråga den här telekomoperatören där hur det kommer sig att man inte har varskott. Det är ju trots allt så att man har ju hand om massa känslig information för amerikanskt vidkommande. Man har ju haft hand om Pentagons och CIAs informationshantering i och med det här samarbetet med AWS, alltså Amazon Web Services. Det står ju faktiskt till och med på deras egen hemsida. Så det behöver man ju inte oroa sig så mycket för. Hur kommer det sig att man inte har informerat amerikanska myndigheter om det här? Om man har varit medveten, om man har stått för all avlyssning och sådana grejer och har all information, man har aldrig skitit i det eller? Mm. Ja, så kan det ju vara. Men det kommer inte bli så jävla bra med den förklaringen, det är helt säkert. Mm. Men det har vi ju så att säga, å andra sidan, sett de omgivande perspektiven på. Så det sällar vi, höll jag på att säga, det blir som det ska. Och det var frågan om hur dumma de ska se ut då. Och ja, hon har väl en viss poäng där, Ria Novosti-tanten. Jaha. MP kräver lag mot kärnvapen i Sverige, och jag vet inte exakt det här med stenar i glashus, men gråvargar är i alla fall, vargfrågan är en sån fråga i Sverige och gråvargar är också en fråga i Sverige, och det handlar om infiltrationen av miljörörelsen. Tycker man, är det lämpligt då liksom att i det här läget att prata om NATO, Turkiet säger nej, åberopande att vi håller på och härbärgerar och närmast odlar terroristorganisationer. Och de har Mehmet Kaplan då och gråvargar och så vidare och så vidare. Så här. Allvarligt talat alltså. Det här med att pissa den svenska befolkningen på huvudet och säga att det regnar lite varma vårregn alltså. Man tycker det vore smakfullt av den svenska befolkningen att kliva åt sidan åtminstone. Inte bara stå där och tycka att det är varmt och mysigt. Det är lite snett på bollen om man säger så. Det här är några steg värre än att pissa i brallorna själv, alltså en kylig vinternatt alltså. Mm. Det här är helt jävla värdelöst alltså. Mm. Och risken är väl att den svenska befolkningen kommer att stinka piss i omvärldens ögon under ganska lång tid i och med det här. Och det kan ju vara klädsamt kanske om vi försöker åtminstone kliva ur det. Visst, nu märker vi att det är så, men det räcker nu. Tycker jag. Vi kan väl komma överens om det. Okej, bra. Ja, vi får kämpa för det i alla fall. Kärnvapenförbudet bör gälla all form av införsel av kärnvapen på svensk territorium, hävdar då Miljöpartiet, även vid till exempel flottbesök eller då allierade färdas genom svenskt vatten och luftrum, föreslår Miljöpartiet. Och det är ju skitmoget alltså. Och om det då kommer ett flottbesök då och de har kärnvapenbestyckning, så talar de naturligtvis om det, för det är och all prestanda också, allting, berätta alla militära hemligheter för Miljöpartiet och så de kan säga, nu får inte vara här. Okej. Okay. Jaha. Men reaktordrivna farkoster då, ska det vara samma sak där? Och det innebär per definition att det, sådana ska vi inte ha själva heller då, för då kan vi inte gärna förbjuda andra. Eller hur har de tänkt här egentligen? Vi vill att riksdagen tar ställning till de här kraven, säger då Stenevi, och heter hon då. På onsdag begär Miljöpartiet att väcka en särskild motion i riksdagen med flera krav inför Sveriges anslutningsförhandlingar med NATO.
Och det är precis som att vi redan var med i NATO där. Och som sagt, vi må ju ha varit en storspelare under evärdliga tider hittills. Men nu är det slut alltså. Nu är det inte så längre. Husse har rakblad på insidan av halsbandet och det är åtdraget ordentligt. Helt enkelt. Det finns ingen rörelse mer än vad som är tillsagt. Så då blir det stora skador helt enkelt. Ja, statsminister Magdalena Andersson har redan meddelat att Sverige, precis som Norge och Danmark, kommer att deklarera att vi inte vill ha vare sig kärnvapen eller permanenta NATO-baser på svensk territorium. Och det blir ju till att kunna hålla emot nå in i helvete då, om NATO anser att det ska vi visst alltså. Då kan man säga, ska då få dem vända sig till Ryssland? Och det är väl ungefär dit det hamnar i slutändan, att vi kommer be på våra bara knän att Ryssland ska vara snälla mot oss, trots att vi i vår enfald har betett oss som jävla svin under all historia som överhuvudtaget går att uppbåda i sammanhanget. Ja. Ja. En nationell lagstiftning behövs utifrån NATO vid senare tillfälle ställer krav på medlemsstaterna att acceptera kärnvapen, säger Stenevi. Och vad ska man säga här egentligen? Vi ska inte flytta in under kärnvapenparaplyt och alla andra ska ta riskerna. Jag menar, är det här på något vis allvar eller? Jag vet inte. Ja, när man hänvisar till Danmark, Norge är undantag som en muntlig överenskommelse där man respekterar Danmarks och Norges önskan att inte ha kärnvapen. Jag vågar påstå att om det här gick till ett reguljärt skarpt läge där man skulle använda de här helt onödiga vapnen som inte egentligen har någon funktion och någon så att säga annat än politisk mening. Och därför så kan man ju säga att det här jävla schackrandet som är nu, det går ju bortom att vara löjeväckande. Det är ju fan med pinsamt alltså. Men som sagt, det är ja, singing in the rain liksom. Nej, det är inte regn liksom. Det är piss. Ja, ja. Ja. Ja, den lagstiftningen gäller över NATOs stadgar, säger Stenevi då. Okej. Så det är inte reguljära militära muskler som kommer gälla då. Men vad i helvete lagstiftar vi inte bort alla militära hot för då? Alltså sånt där, man tror inte det är möjligt. Varför lagstiftar inte Ukraina ut Ryssland ur Ukraina? Jag menar, tror, det får ju finnas måtta på naiviteten. Det är infantilt alltså, och knappt det. Ja, vi tycker att Sverige ska fortsätta arbeta för nedrustning och avskaffande av kärnvapen. Att då samtidigt sitta med och delta i en grupp som ska rikta kärnvapen mot specifika mål blir snarare att legitimera användningen. Turkiet ställer ju krav då alltså. Miljöpartiet vill att Sverige driver principen om no first use inom försvarsalliansen, som innebär att kärnvapen idag aldrig får användas om ett kärnvapenmakt inte först attackeras av kärnvapen. Och vi är ju nere på den nivån nu att jag vet inte om det här är skrivet för femåringar eller något sånt där. Därtill skriver Miljöpartiet motionen att Sverige ska vara pådrivande för att öka respekten för demokratiska värderingar inom NATO och för att alliansen ska införa demokratikrav. En svensk miljöpartist. Hon pratar mycket om den djupa staten. Alltså inte, nej. Varför inte då? Det finns inte. Nej. Om det skulle visa sig att det finns någonting som skulle kunna liknas vid den här djupa staten då, eller så kanske, och det kanske till och med har förekommit valfusk i USA. Vad ska man säga då? Ska man tacka för kaffet och säga så här, ja, vi hade fel, ja, nu kör vi vidare, vi fortsätter att bestämma. Eller hur fan har de tänkt så här? Det är ju jättemärkligt. Är det svårt att se att det här är ett folkbildningsprojekt nu? Det kan inte vara så svårt. Det är ju helt hjärndött. Tyvärr. Vi är inte på högre nivå än så. Ja. Här har vi bara det senaste dygnet fått tydligt bevisat hur Turkiet ställer krav och förväntar sig hur Sverige ska anpassa sin utrikespolitik utifrån vad som passar den turkiska regimen
och inte utifrån vad Sverige självständigt bedömer vad som är rätt och riktigt, säger Stenevi, som borde, ja jag vet inte vad alltså. Det där är ju häpnadsväckande minst sagt. Flera MP-ledamöter begär att få väcka motioner med hänvisning till riksdagsordningens regler om händelse av större vikt, vilket innebär att motionen kan behandlas trots att riksdagens motionstid har gått ut. Jag utgår ifrån att den kommer att behandlas av riksdagen och att den görs omgående, säger Stenevi. Ja, jag vet inte jag vad jag ska säga. Att det är bortom pinsamt kan jag ju säga i alla fall. Det kan jag säga att jag tycker i alla fall. Ja. Jaha, och ja, vad händer med aborträtten i USA? RFSU.se för någon vecka sedan där. Och det där är ju lite speciellt alltså. Och vad händer då? Det här, det var ju någonting med den här aborträtten och den här Planned Parenthood International som startades av svenska RFSL. Och jag vet inte om jag sagt det där 2 eller 4 miljarder gånger nu. Ja, Gunnar Alva och hej och hå liksom. Och nu är det ju det här alltså, det där med aborten, det är ju känsligt alltså. Ja, det är ju liksom märkligt att RFSL gör den här grejen nu, va? Eller RFSU heter det från början då. Ja, varför påstår man att det här ska regleras i den amerikanska konstitutionen? Det gör det ju inte. Det kan vem som helst se. Varför påstår man det då? Det finns ju ett prejudikat, men det är inte samma sak som att det finns i konstitutionen. Men frågan är om det här prejudikatet i sin tur då är skapat på en rättsligt legitim grund, eller om det är så att säga andra delar av styrningen av det här. Kan man visa kanske att domare och så inte har kanske varit helt seriösa i sina beaktanden i de här sammanhangen? Ja, det är frågan. Och varför ska inte det här regleras i delstaterna? Vad då för? Varför ska inte delstaterna ha rätt att bestämma det själva för? Konstigt det här. Nu skriver RFSL så här i alla fall då. Och med Trump vid makten förändrades allt. I USA har aborträtten länge varit skyddad i grundlagen. Ja, vad fan ska man säga så? Tack vare beslut från högsta domstolen HD, bland annat det kända fallet Roe mot Wade då, från år 73. I många år har delstaterna varit tvungna att tillåta abort åtminstone till vecka 20. I september 21 införde Texas ett abortförbud som tydligt stred mot grundlagen. Hej och hå alltså. Det finns ett prejudicerande fall alltså. Det finns det, men någon jävla grundlag är väl inte att betrakta som ändå. Det är definitivt inte, det står inte i konstitutionen alltså, det är den som är ledande i det här sammanhanget. Ändå valde HD att inte stoppa den. Det var första gången vi såg konsekvenserna av en domstol som Trump hade varit med och format. Tidigare då så var det ingen annan som hade format någonting överhuvudtaget, och det innebar inga konsekvenser för någonting annat heller tydligen. Det var ren objektivitet och det var ren välvilja mot allmänheten, kort sagt alltså. Och den djupa staten finns med andra ord inte. 3 av högsta domstolens 9 domare valde under Trumps tid som president, och han var noga i att välja kandidater som hade uttryckt sitt stöd för abortrörelsen, för anti-abortrörelsen. Därför är hotet mot aborträtten nu allvarligt. Det är svårt att föreställa sig att HD som den ser ut nu skulle välja upprätthålla Roe mot Wade. Och jag kan väl säga lite syrligt då, som jag skriver i en kommentar, att handeln med fosterdelar kommer i alla fall att minska. Och eftersom Planned Parenthood International skapades av svenska RFSU då, eller RFSL, och de är världsledande på den här fosterdelshandeln. Ja, och det är till och med så långt gånger som man ska få då döda födda barn nu, föreslår man. Men det är ingenting att reagera på. Jag vet inte. Det kan ju vara så faktiskt. Det är i alla fall, det borde liksom kunna slå igenom nu med den här optiken. Det är rätt så klart vad det här handlar om för någonting. Och om nu
vad ska man säga, RFSU och RFSL då ägnar sig åt sånt här som Pride och är det ingen risk? För det känns inte som att det ligger i farans riktning att det skulle kunna finnas politiska motiv och som i sin tur är ägnad då till exempel då polarisering eller då någon form av enskilda vinstmaximeringsintressen i det här. Mello kanske, jag vet inte. Gud, ja. Ja, ja. Eller hur? Jaha. Och det är ju lite sådär eljest kanske. Den här historienet.com där alltså. De är uppe med den svenska K-pisten och flagga för den. Och så för alla invasionsförsvarsutbildade då på ja, fram till vad det nu kan röra sig om, 90 kanske då sådär. Då kan man väl säga så här, det är en gammal kär tradition det där. Mm. Och den hamnar hos de amerikanska specialförbanden. Jaha. Jo, den ja. Ja, man ska väl inte vara sån, men det ser ut som man skulle kunna vara det. Ja, ja. Och det är oklar framtid för soldaterna i det här mariupolska stålverket då. Och jag vet inte heller om man ja, kan mista oss på det här. Det tror jag man kan. Men de här är de här då som har gett upp här nu? Är det reguljära förband som har lytt någon alltså massa reguljär befälhavarets order så här? Eller är det någon annan typ av förband? Är det miliser trots allt alltså? Motiveras av lönen. Och för all del så förefaller en del kunna motiveras av en hel del annat också i det här. Och det är väl det som utgör lite av problemet alltså. De har en ideologisk grund som kanske inte nödvändigtvis är att betrakta som särskilt lämplig i ett öppet och transparent samhälle. Ja, det är nog så. Det är sån där Stefan Bandera-fans liksom. Och det är en oklar soldatframtid där, alltså en oklar framtid för soldater snarare. Ukrainska soldater från stålverket i Mariupol har förts till en tidigare straffkoloni i ett område som kontrolleras av Ryssland. Förhandlingen om att få hem soldaterna pågår enligt Ukraina. Det ryska parlamentet planerar en resolution som hindrar ett fångutbete enligt ryska medier. Och som sagt, är det så att de här människorna är då nazister i akt och mening? Ja, då får man ju liksom agera utifrån det. Då är det så att säga en förutsättning. Men eftersom man nu har sagt att man har gjort den här insatsen från rysk sida alltså, på grund av att man ska avnazifiera Ukraina. Och nu har man uppenbarligen en hel skock med sådana avnazifieringsobjekt då alltså. Mm. Och då är ju frågan, vad gör man här då? Man kan nog säga så här alltså, man kan tycka vad man vill, men man kan säga så här, jag tror inte den långsiktiga pedagogiska effekten av att genast avliva de här eller låta dem kvarstanna på platsen som man har sagt tidigare i Syrien till exempel. Jag tror inte det är en opinionsbildningsmässig väg till succé om vi säger som så då. Det tror jag nog man. Så får man väl hålla dem inlåsta och sådana grejer. Det får man absolut göra. Men jag tror inte det finns så många stora pedagogiska vinster att göra med att avliva dem. Det känns som att det är lite steg bakåt. Lite grann alltså. Det tror jag. Strävar man efter öppna och transparenta samhället ska man nog helst inte hemfalla åt de mest vulgära böjelserna åt andra hållet. Och det verkar lite, det ger lite sprucken klang åt klockan helt enkelt. Mm. Ring, klocka, ring alltså. Ja, Rysslands främsta federala utredningsorgan meddelar att förhör med soldaterna från stålverket Azovstal planeras för att identifiera nationalisterna och och avgöra om de varit inblandade i brott mot civila. Man kan väl säga så här att risken för att de här inte ska vara avlyssnade i, jag vet inte vad, i hela släktleden som lever och förmodligen tidigare också, men ja, det är nog som det är alltså. Det lär finnas eller föreligga en
överväldigande bevisning om inte Ryssland är att betrakta som kompletta idioter i de här sammanhangen, och det är de inte. Under inga omständigheter. Under inga omständigheter. Och nu är det inte läge att sitta på hemligheter längre om man ska exponera någonting i ljuset av verkligheten. Så är det dags att komma med det på bordet. Och därför så gör man så här alltså. Och det ryska parlamentet planerar en resolution som hindrar fångutbyte, alltså därför, för soldater från Azov-regementet som i månader hållit sig kvar i stålverket under tiden staden var belägrad, enligt ryska nyhetsbyråer. Rysslands högsta åklagare har dessutom bett landets högsta domstol att besluta att Azov-regementet ska betecknas som en terrororganisation, och regementet har kopplingar till högerextremism alltså. Och förhandlingar, frågetecken. Ukrainas viceförsvarsminister Hanna Maljar uppger att förhandlingar om soldaterna pågår, att det finns planer på att rädda dem som fortfarande befinner sig i den stora fabriken. De mest inflytelserika internationella medlarna är inblandade, säger president Vladimir Zelensky då. Och är det Carl Bildt då han menar, kanske? Eller George Soros, eller någon annan? Ja, vi får se. Ja, skämt åsido då. Det är oklart hur många som fortfarande befinner sig i stålverket. Under måndag lämnar fler än 260 ukrainska soldater området. Över 50 av dem allvarligt skadade enligt båda parter i kriget. De överlämnar sig då till den ryska sidan efter att parterna nått en överenskommelse. Ytterligare 7 bussar med ett okänt antal ukrainska soldater från Azovstal anlände till den tidigare straffkolonin under tisdagen enligt vittnesuppgifter, men det har inte gått att bekräfta det totala antalet soldater som har förts dit alltså. Ryssland kallar evakueringen en kapitulation för ukrainskt håll, medan Ukraina istället uttrycker som att soldaterna från stålverket till fullo utför sina uppdrag och binda upp ryska styrkor. I och med att soldaterna lämnat Azovstal är Mariupol på gränsen till att hamna under fullständig rysk kontroll. Den sönderbombade staden blir i så fall den största som de ryska styrkorna tar över, och det skulle innebära en stor framgång för Ryssland. Och som sagt, ja, det gäller ju att ha klart för sig vilket utgångspunkt man tar för det perspektiv man betraktar saker i, alltså hur? Så. Ukrainas människorättskommissionär Lyudmila Denisova uppger att den ryska militären håller över 3000 civila från Mariupol på en annan straffkoloni nära ryskockuperade Olinivka. Olinivka, ja. Ja, som sagt, den där måste hållas i liv i den där konflikten lite grann till här. Och där kan vi alltså som sagt vara helt kallt utgå ifrån att det här är avlyssnat. Så ända in i helvete mycket det bara någonsin går alltså. Vi kan vara helt säkra på att kineser, ryssar, turkar och amerikaner har en gemensam informationspooler här. Så är det. Och man ska aldrig säga aldrig naturligtvis, och man ska alltid vara försiktig med vad man önskar och uttrycker, och ja, flyttade inte de isär de här två förresten då, Donald Trump och Melania? Skilde inte de sig alldeles efter där? Alltså, och Ukraina vann kriget, va? Var det inte så? Svårt att se att det här är ett folkbildningsprojekt kanske fortfarande. Borde inte vara det, tycker jag. Faktiskt. Nej, tycker jag inte. Hur som helst, kan Melania Trump tänka sig att bli USAs första dam igen och svara på frågan och vad hon tycker om det här. Alltså att hon ändå flyttar in i en vissa hus som han ska aldrig säga aldrig, säger hon då. Och ja, hon kan tänka sig det helt enkelt. Det är ju konstigt alltså. Ja. Ja, jag vet inte. Det är ju bedrövligt helt enkelt. Faktiskt. Och en del tycker ju att det här är ju för jävligt alltså. Med lögnhalsen Trump då. Och ja, det är ju ett och annat sånt där halvtroll. Eller om det är någon som har en kraftig jävla ångest då för att
det, utvecklingen går som den gör. Det må ju vara så. Alltså, då får man ju ha liksom lite överseende med den här frustrationen. Att den så där, bygger på klenare förståndsgåvor och såna här saker. Det måste man ju acceptera. Då. Så inte som, det är ju inte liksom att spöa en efterbliven. Liksom. Det är ju lite meningslöst. Där. Samtidigt som man får inse också att man är inte så lätt att frälsa heller. Va? Man kanske ska lägga för mycket energi på det. På det viset alltså. Det är som sagt. Det blir ju tjurigt det här med lögnhalsen Trump till exempel. Det är ju som, ja. Då kan man snacka om att stolgångsockupationen kommer att bli rätt påtaglig alltså. Ja, ja. Så är det ju. Och nynazismen förgiftar Ukraina, Europa och under USAs och västs medverkan. Tidigare Rysslands president Vladimir Putin förklarat att Rysslands militära operation i Ukraina syftar till att demilitarisera och avnazifiera Ukraina. Och ja, sedan alltså bataljonen grundades då 14 har många amerikanska medier avslöjat dess potentiella kopplingar till de amerikanska myndigheterna. Och ja, CIA började resa till fronten i östra Ukraina för att ge råd till sina motsvarigheter där senast 2015 om man naturligtvis på plats långt tidigare och underrättelsetjänsterna var naturligtvis ännu tidigare i det här. Och det här går naturligtvis tillbaka till verksamhet som bedrivs av till exempel Brookings Institute och Robert Kagan som är gift då med Victoria Nuland som var biträdande amerikansk utrikesminister då under Majdan. Revolten eller vad jag kallar den för, där hon gick runt och delade ut bullar och det var hon som snackade med den här ambassadören Pyatt och sa fuck EU och så vidare och sådär, som vi alla kommer ihåg i de här sammanhangen och som gör liksom att man tycker det här är ju fan ett skämt alltså, att det ska behöva ta så här lång tid, men så är det i alla fall. Och tålamod är ju en dygd alltså. Också 2015 tog den amerikanska kongressen bort ett förbud mot finansieringen av nynazistiska grupper som ASO-bataljonen från sin utgiftsräkning vid årets slut, säger en artikel då i tidskriften The Nation i början av januari 2016. Inte överraskande ska observatörer ha sett amerikanska vapen i Ukraina strömma till extremisterna i ASO då. I december 2017 sa Richard Vandiver från den amerikanska vapentillverkaren Airtronic till VOA att dess försäljning av dödliga vapen till Ukraina genomfördes i mycket nära samordning med den amerikanska ambassaden, det amerikanska utrikesdepartementet, Pentagon och den amerikanska regeringen. Veckor senare bekräftade Atlantic Council, Atlantrådet där som sitter ihop med det här Brookings Institute som vi pratade om nyss. Ja. Digital Forensic Research Lab i en rapport från januari 18 att ASO-bataljonen var mottagare av överföringen. Det måste finnas några kopplingar mellan ASO-bataljonen och USA, särskilt amerikanska underrättelsetjänster, säger Livey, expert på nationell säkerhet vid China Institute Contemporary International Relations. Att stödja Ukrainas nynazister tjänar USAs egna intressen, sa Lee till Global Times. Genom att hetsa till konflikter mellan Ukraina och Ryssland har USA försvagat Ryssland och ytterligare drivit Ukraina till NATO. Det har också förbättrat sina relationer med Europa som har blivit mer strategiskt beroende av USA. USA är verkligen den största mottagaren av Ryssland-Ukraina-spänningar, alltså nyttan av det. På lördagen chockade en rasistiskt motiverad skottlossning som dödade 10 personer i Buffalo, New York. Alltså det här är ju rena jävla fokusförskjutningstramset alltså. Mördaren lämnade också efter 180-sidigt manifest då. Alltså inget sådär pass då som man brukar göra när man flygplanskapar och sådana här grejer eller någon sådana andra löjliga grejer. Som beskriver den så kallade The Great Replacement Theory som doftar av nazism alltså. Och det där är ju lite sådär halvjönsigt alltså. Det är som att alla de här nazisterna, de marknadsföringsexperterna som kommer på att de ska spraya hakkors på synagoger. Visserligen finns det en annan rabbi som har torskat för det där alltså. Ja, och visserligen är det ju sådär att den där nazismen och dess roll, framväxt och så vidare i förhållande till den djupa staten i allmänhet och den djupa statens del som består av svenska intressen. Det är någonting som världen kommer att komma på här alldeles snart, helt enkelt. Mm.
Ja, ja. Nazismens grundläggande kännetecken. Det här är ju, nu ska vi inte överdriva här. Alltså, men det här, nu kan jag säga, det här är en kines som försöker göra sig till tolk för någonting. Och det är ju naturligtvis en opinionsbildningstanke bakom det här också. Därför blir det lite halvblekt då när man inte har koll på de här delarna med Thule-sällskap och så vidare. Mm. Och allt vad det är med logger och vem finansierar vad och vilka personer ingick, vilka strukturer. Vilka gjorde vad med avseende på samtidens utvecklingsperspektiv. Ja, hur som helst, nazismens grundläggande kännetecken är totalitär rasism och krigssätt. Ja, däremot är den gamla nazismen en ledarkult medan nynazismen kan förkroppsliga en totalitär kult. Nazismens syn på ras var i första hand antisemitisk. Semiterna är en ras, alltså det här är ju sån jävla rappakalja som man tror inte det är möjligt alltså. Och frågan är, vad liksom, är det med flit man skriver så här korkat? För att folk ska förstå att det här är ju helt idiotiskt. Kan det, hur många olika anledningar kan det finnas ens? Ja, ja, men det är som det är, kort sagt. Ja, nazismen uppmuntrar till krig och nynazismen förespråkar våld alltså. Ja, jag vet inte. Fan vad dumt det här är. Nazismens syn på ras var i första hand antisemitisk medan neonazismen förkroppsligas vit överhöghet i motsats till andra. Ja, det här är ju liksom, som sagt, det blir ju lite svårt när man inte har grunderna alltså. Då blir det lite tokigt sådär. Och, men det är lite viktigt också att vi identifierar den här typen av artiklar och retorik. För det är ju liksom en hel del som liksom köper det där saklöst alltså. Bara rakt av. Det är ordens nominella värde som gäller, punkt. Behöver inte tänka någonting. Det är fantastiskt alltså, fantastiskt. Ja, vad ska vi säga? Ja, trist historia det där alltså. Räkna med dubbelsmäll för hushållen, dagens juridik alltså. Och ja, jag vet inte, när det gäller ekonomi och det gäller valutafinansiella systemet så kan jag väl säga det en gång till. Jag tror det handlar om någonting med ackumulerad räntekostnad och skuldmättat. Jag är inte riktigt säker, men jag tror det faktiskt. Mm. Sen kan man ju hålla på som man vill då på dagens juridik och sådär. Men ja, det blir lite halvlarvigt helt enkelt. Och jaha, USA har rekryterat ISIS-terrorister för att slåss i Ukraina, säger då ryska underrättelsetjänster och på tisdagen då, och att det illustrerar Washingtons beredskap att använda alla medel för att uppnå sina geopolitiska mål. Och ja, som sagt, det handlar ju om att få med så mycket som möjligt i det här, ja, i den här operationen nu här, att liksom få med så många av de moraliskt tappade själarna som bara är möjligt. Den här stingoperationen är ju alltså en brottsprovokation, sånt är tillåtet i så många andra länder på det viset. Men det är en utmärkt grej att ta till nu globalt och ställa det inom ramen för amerikansk strafflagstiftning och amerikanska krigslagar framförallt, kanske kommer det bli tal om på slutet. Så. Mm. Jaha. Och ja, det ryska underrättelsetjänsten pekar på att amerikanska militärbasen i Syrien som heter Al-Tanf, som ligger nära gränsen mot Jordanien och Irak. Enligt de källorna har denna bas och det omgivna området förvandlats i en slags terroristnav där upp till 500 ISIS och andra jihadister kan omskolas samtidigt. Sveriges Radio, SVR, förlåt, inte Sveriges Radio, hävdade att förra månaden överförde 60 ISIS-militanter som hade släppts från fängelser och kontrollerade de syriska kurderna till Al-Tanf i syfte att senare överföras till ukrainskt territorium. Och det här blir ju lite speciellt alltså när kurderna gör så här. Det är inte särskilt lyckat alltså. Det får nästan, det ger lite fadsmak i munnen helt enkelt. Det blir lite politiskt tokigt skulle man kunna säga. Ja, jag vet inte, det är ju som det är. Och så reser sig då frågan, ja, det här då, som en mörk skugga då, ja,
i ljuset av verkligheten. Hur går det med allt som Biden, ja, eller allt om Biden torskar liksom för det här med valfusk? Hur fan skulle det gå? Eller det gått för muter eller något där? Så där med Hunter Biden och sådär. Hur fan går det då alltså? Ja, jag vet inte. Men i alla fall så Joe Biden då, han öppnar dörren till Vita huset för Sveriges statsminister Magdalena Andersson och Finlands president Sauli Niinistö. Alltså det är två statschefer, alltså de där två just också. Han har både många skäl att välkomna de båda, ja, nordiska ledarna. För nästa 6 år studsar Joe Biden upp för trappan till Rosenbad där. 2 trappsteg i taget. Han skulle skaka hand med Sveriges dåvarande statsminister Stefan Löfven. Biden undersökte, underlivsporslinet besökte Stockholm som vicepresident och kom med vad som nära nog framstod som en informell säkerhetsgaranti för Sverige gentemot en rysk aggression. Och det här kan man ju säga så här, den här artikeln får nog ses som att den primar lite för, alltså den förbereder den svenska publiken för att det kan komma ett annat också. Han är mer entusiastisk för den här delen av världen än vad vi förstår då, så att säga. Det vill man nog göra gällande i den här artikeln, skulle jag vilja påstå. Ja, ingen ska kunna missförstå, varken Putin eller någon annan, att detta är okränkbart territorium. Punkt, punkt, punkt. Så har den blivande amerikanska residenten, eller presidenten står ju här, men residenten i alla fall då, i Stockholm i augusti 2016, alltså valåret. Ja, han har kanske inte riktigt samma klipp i stegen när han på torsdag välkomnar Sveriges nuvarande statsminister Magdalena Andersson och Finlands president Sauli Niinistö till Vita huset för att diskutera de båda ländernas inträde i NATO. Men engagemanget är detsamma. Det framkom redan i början av mars när Biden och Niinistö ringde Andersson under ett möte i Vita huset. Tänk om de har planerat det här länge, eller rättare sagt haft stackler på sig så länge. Man vet ju inte riktigt det. Eller allting bara en slump. Det blir bara så här. Det är ingen planering från någon sida någonstans överhuvudtaget. Möjligen alltså. Möjligen, möjligen. Ja, USA stöder starkt ansökningshandlingarna från Stockholm och Helsingfors. Den amerikanska presidenten har såväl sentimentala som rationella och strategiska skäl för att se till att anslutningen går snabbt och smidigt trots invändningarna från Turkiet. Ingen behöver undervisa Joe Biden om det svenska amerikafararnas historia. Och han har bott större delen av sitt liv i en stad med blågul fan. Statsvapnet för Wilmington i Delaware ser ut som svenska flaggan med ett hus och ett skepp som extra symbol. Det är alltså Kalmar nyckel vi snackar om här. Ja, det beror på att staden ligger vid Kristinafloden och ja, på resterna av den kortlivande 1600-talskolonin Nya Sverige eller New Sweden. Och det här är ju lite udda kan man säga alltså. Fan att de inte begrepp bättre. Konstigt det där. Alltså, det är ju fan oxenstjärnatid alltså. Där begrepp man bättre att krypa under jord sen. I resten av Europa. Man rullar ut Stockholmsbyråkratin där istället. Jävla tur man inte kom på att göra det i USA. Va? Vilken jävla röt alltså. Ja. Men det tog i alla fall en stund innan de fick någon jävla centralbank, för det var inte mycket idéer i det där sammanhanget. Man ville ju liksom ha hela kontinenten samlad först, men sen tog det jävla inte så lång tid. Nej, undrar var det här kom ifrån från början egentligen. Jag vet inte. Och jag hade den här Kalmar nyckel, jag hade så här massa segelfartyg på väggarna hemma i pojkrummet. Ja, bland annat Kalmar nyckel faktiskt. Ja. Än idag så vårdas spåren av de svenska och finländska invandrarna. En kopia av skeppet Kalmar nyckel då, som sagt. Seglar varje sommar Old Swedes. Ja, seglar varje sommar. Old Swedes Church i Wilmington är den äldsta kyrkan i USA. Tänk vad konstigt. Som fortfarande är i bruk för gudstjänst vid midsommar anordnas dans runt majstången. Jaha, se där ja. Ingen behöver förstås heller trilla köttbullar eller binda blomsterkransar för att få Biden att dra slutsatsen att USA har mycket att vinna på att fördjupa försvarssamarbete med Sverige och Finland. Ja, jag vet inte. Han känner väl till Investor kanske, inte vet jag eller. Ja. Han hör till dem som försvarat NATOs utvidgningar efter det kalla kriget. Som senator och demokraternas toppnamn i Foreign Relations Committee alltså
Ja, CFR:en här. På slutet av 90-talet argumenterade han hårt för att försvarsalliansen skulle välkomna Polen och Tjeckien och Ungern. Den finländska och svenska militära kapaciteten betraktas trots allt som stark, och både Helsingfors och Stockholm kan bidra med goda kunskaper om Ryssland. NATO-kännare i USA pekar på en rad fördelar med att Finland och Sverige tar steget in i organisationen. Framförallt kan de båda nordiska länderna göra det lättare att försvara de baltiska länderna och Polen. Den finländska och svenska militära kapaciteten betraktas trots allt som stark. Och det kan ju bero på att den är stark i ett sammanhang som kanske inte är så känt då. Och Finland lyder fortfarande under Sverige i allt väsentligt. Sådär. Och både Helsingfors och Stockholm kan bidra med goda kunskaper om Ryssland. Det säger kanske lite grann det också i sammanhanget just. Till skillnad från vid de tidigare utvidgningarna österut kan NATO välkomna två medlemsstater med starka demokratiska traditioner och tydliga marknadsekonomier. Dessutom har kontakter mellan NATO och Sverige och Finland fördjupats under många år. Ja, det kan man ju säga utan att överdriva. Det går alltså att spåra både förnuft och känsla bakom Vita husets starka stöd för de nordiska ländernas anslutning till NATO. Dessutom kan presidenten göra strategiska överväganden. I USA finns en ganska bred uppslutning bakom strategin gentemot Ukraina, men enigheten har inte kunnat gynna Joe Biden, som brottas med låga popularitetssiffror inför höstens mellanårsval. Vita huset behöver peka på en seger, och då får NATOs på nytt följelse duga. Joe Biden och hans medarbetare har konsekvent beskrivit Sveriges och Finlands intresse för försvarsalliansen som ett bevis på Putins misslyckande alltså. Och det är en händelse som ser ut som en tanke att Joe Biden kom till Stockholm i augusti 2016 direkt från viktiga samtal med Turkiets president Recep Tayyip Erdogan. USA får en nyckelroll för att lösa ut knutarna runt Sveriges ansökan. Ett protokoll från debatten om NATOs utvidgning i senaten i mars 1998 ger en fingervisning om hur Biden ser på gamla och nya åtaganden över Atlanten. Då sa han att han var beredd att satsa sin årslön på att amerikanerna hellre skulle sända sina söner och döttrar för att försvara Polen än att försvara Turkiet. Det var en bedömning som USAs känslomässiga band till Europa. Ja, det var en bedömning av dem, alltså, av de här banden. Och den gäller nog gamla Sverige också. Det är väl inte så dumt skrivet ändå, va? Karin Eriksson i Dagens Nyheter idag. Nu börjar det inte bli svårare. Nej, det gör det inte. Faktiskt. Det här är rätt speciellt, får man nog fan säga alltså. Ja, nu vore ju fin timing med några extra korkade skådespelarinsatser. Det kan bli bra tv, säger Anders Wikström putslustigt nu. Ja, vad ska vi säga? Det kan vi väl hålla med om. Men jag vet inte om det ska behövas så mycket mer. Det här handlar ju någonstans om att inte att gå bak till folk, utan stå någonstans och prata, och sen väljer folk att ta ett steg framåt. Inte för en smäll, utan för att faktiskt höra bättre. Det där låter ju intressant alltså. Det kan ju vara så där. Det är ju lite så alltså. Och ja, vad ska vi säga? Donald Trumps kandidater inom de olika förvalen då, primärvalen i USA, de går ju som de gör helt enkelt. Det gäller att rensa i de egna leden, och det är vad som sker nu i USA. Och vad ska vi säga om det? Det är ju som det är. I Aftonbladet skriver man att Turkiet med trumf sätter Sverige i en svår sits, och som sagt, de börjar vända med den här primingen nu, tiden för att vända bort utvecklingen från roten till det onda. Sykes-Picot har nu kommit alltså. Det är ju själva kärnan i den där härskar inom söndringshistorien alltså. Och ja, bara föreställer den upplevda fasa som kommer nu här då, när dessutom Donald Trump snart åter öppet blir USAs president, då blir det ju katastrof alltså. Då kommer det ju vara många som tycker det är jobbigt. Han den här som vi nämnde, det där trollet, eller alternativt inte så pika intellektet, som tyckte det här lögnaren Trump då.
Ja, det blir liksom, de pantar in sig hårdare och hårdare. Det blir ju svårt att liksom hävda att internet inte har bevarat en enda uppgift någonstans någon gång. Aldrig ens alltså. Mm. Jag vet inte. Utlämning av oppositionella turkar, nya stridsflygplan eller kanske ett toppmöte med Joe Biden. Turkiet sitter med S på hand i NATO-frågan och kan ställa krav. Vi kanske måste inse att vi måste fatta svåra beslut där alla alternativ innebär vissa negativa konsekvenser, säger Turkiet-kännaren Paul Levin. Jag tror att Stockholm som säger att nu har några böcker här, så varför? Då har jag inte det. Jo, men någon står där, va? Tror jag. Ja, tror jag faktiskt inte. Jag läste rätt många böcker när jag tänker efter. Av den där figuren. Ja, det är han, ja. Det ser man hur man kan bli när man sitter så här och pratar. Ja, Turkiet sätter hårt mot hårt och aviserar ett veto mot Sverige och Finlands medlemskap i NATO. Dels anser Turkiet att Sverige är för slapphänt gentemot terrorstämplade PKK och dess sympatisörer, enligt Paul Levin, som är föreståndare vid Institutet för Turkietstudier vid Stockholms universitet. Dels har Turkiet problem med att Sverige, som ett av många länder, samarbetar med det kurdiska självstyret i nordöstra Syrien. Turkiet har väckt frågan tidigare och kritiserat NATO för man inte får gehör för det som man ser som ett existentiellt säkerhetshot. Men Turkiet har inte så stora möjligheter att påverka USA i den frågan, säger Levin. Och som sagt, det beror naturligtvis på vilka utgångspunkter man tar i det här sammanhanget. Sveriges roll i förhållande till Turkiet och USA är en rätt så viktig fråga här, skulle jag vilja påstå. Åtminstone ur perspektivet av den djupa staten och sett ur perspektivet som vi har visat upp med den här tecknade bilden i alla jävla år. Ja. Sverige däremot står med mössan i hand och vill bli insläppta. Mm, och visserligen så kontrollerar de telekominfrastrukturen eller svenska intressen. Eller då, när man säger så här, om Levin hade klart för sig att den djupa staten existerar, så vet jag inte om det skulle se ut så här uttaget i hans skrivningar. Men omvända roller i alla fall då. Turkiet har haft en del diplomatiska bråk också med NATO-kollegor de senaste åren. Och EU har längst ställt krav på Turkiet som en på pappret aspirerande medlem. Och inte minst under president Recep Tayyip Erdogans tid vid makten. Nu är det omvända roller och Turkiet har möjlighet att ställa krav på Sverige, säger Paul Levin. Man säger att man inte vill ha in fler länder som agerar i strid med Turkiets säkerhetsintressen i NATO. Det kan också vara ett sätt att sätta press på de andra länderna. Sverige stoppade 2019 all vapenexport till Turkiet som en följd av den turkiska offensiven mot de kurdiska styrkorna i norra Syrien. Många NATOs medlemsstater som USA har också stoppat eller begränsat till vapenexport till landet. Svensk vapenexport till Turkiet, ja, ska man realistiskt säga att NATOs näst största armé inte står och faller med, alltså den svenska vapenexporten. Men Turkiet har tidigare kritiserat Sverige för enligt dem har varit drivande inom EU för vapenembargo som många länder införde. Alltså när Turkiet överraskade valde att köpa luftvärnssystemet av Ryssland för 5 år sedan där, och det där är ju som sagt vad det är, och då måste man komma ihåg det där. Det vill inte Levin riktigt göra här. Det blir lite pinsamt med den här statskuppen alltså. Och att det här vapensystemet köptes in i anledning av den här statskuppen, och det handlar alltså om att skydda Recep Tayyip Erdogan själv för de här ambitiösa djupa staten paladinerna alltså. Och då stoppades USA och flera NATO-kollegor all vapenhandel med landet. Alltså det har bland annat inneburit att Turkiet inte får till oss delta i internationella samarbete från nästa generation av det amerikanska stridsflygplanet F-35, och det tror väl fan det. För den komponentfloran skulle nog vara kontaminerad, så det räcker i så fall för att säkerställa att man inte skjuter på presidentplanet i allt för stor utsträckning i vart fall. Där kan man tänka sig att Turkiet kan vilja komma tillbaka till det konsortiet då. Det kan man kanske inte tänka sig. Och om det inte går, i alla fall få lite äldre flygplan, det behöver man nog inte heller ha faktiskt. Det har varit tal om en kompromiss där de istället kunde få moderniserade F-16-plan, men det har inte gått igenom. F-16 är ett exempel på en morot som man skulle kunna erbjuda Turkiet, säger Paul Levin, som är en expert på försvarsmateriel tydligen, eller kanske inte alls. Ett annat kanske kan vara det toppmöte med USAs president Joe Biden som Erdogan länge har eftersträvat. Alltså, sådana saker kan man potentiellt locka med. Det kan man ju säga så här. Jag var inte då imponerad av Paul Levin då heller. Och jag blev inte mer imponerad när jag läser igenom den här artikeln, kan jag ju säga också. Man bör i alla fall inte ta för lätt på Turkiets krav då nu, enligt herr Levin. Ja, och
Man ska komma ihåg att kurdfrågan, rädsla för PKK, är reell i Turkiet. Det är en djupt rotad ilska som delas av många utöver Erdogans AKP-parti med dess närmaste bas. Många sekulära turkar ser också PKK som ett existentiellt hot och svårt att förstå att man får vifta med PKK-flaggor på svenska torg, säger han. Det kan bli en pedagogisk utmaning för Sverige att förklara. Turkiet har dessutom en historik av att ställa ultimatum eller streta emot för att få sin vilja igenom. Det är en ny situation för Sverige att vara i, säger Levin. Att vi nu helt plötsligt kan behöva lyssna på den turkiska linjen, som jag tror att många regeringar inte alls håller med om, och ge vissa eftergifter. Det är en tid då det snart är val och många inom socialdemokratin och vänstern är rädda just för att Sverige med ett NATO-medlemskap skulle förlora sin oberoende röst. Det gör att regeringen sitter i en ganska svår sits. Det här är ju alltså ingen artikel som är till för de som följer den här kanalen i den meningen, utan den här är snarast till för att få de här jävla cementarslarna, eller betongarslarna heter de, att tänka till här nu lite grann själva. Det här är ju lite tokigt. De har ju får ju sin egen guru som sitter och säger det här, va. Vi måste göra lite eftergifter här, det går ju inte. Och sen hoppas man då på att någon av de här som gör eftergifterna faktiskt ska tänka till också i samband med valet av eftergifter då. Mm. Och sen börjar man vrida det här runt. Alltså det är ju de här 3% som drar med sig 17%. Ja, och nu är vi ju rätt långt framme så att vi sammantaget ska bilda de här 20% som gör att det går liksom inte att bestämma längre för den djupa staten. Folkviljan kommer att triumfera i alla lägen. Det är upplysning till ledning. Till vidare upplysning och ledning. Det är vad vi håller på med. Det är vägen framåt. Den enda bestående förändring som samhället kan nå är om individen utvecklas. Så är det. Och det vet vi. Vi fattar det. Vi begriper det. Vi ser de här olika taktiska och strategiska metoderna för opinionsbildning. Inte minst genom reflexiv kontroll. Vi kan det. Nu. Ja, sådär. Och det är bra. Det kan inte så många andra på den här planeten faktiskt. Emotionell självförståelse är en del, och ja, jag delar den där därför att jag skriver den själv, och det var någon annan som delade den, därför delar jag den där, och ja, jag vet inte. Jag tror jag har sagt det där så jävla många gånger så det är helt otroligt faktiskt. Jaha, och så har vi den här presidentsläktingen Paasikivi i farten. Och nu är det dags här. Mariupol är under rysk kontroll, säger Paasikivi. Ja, Det är ju lite sådär speciellt. Han brukar inte säga så senaste dagarna. Men det säger i alla fall han då. Och efter att 250 ukrainska soldater beordrats att kapitulera till militära styrkor. Och de har varit instängda i stålverket i ett par månader. Det här har vi ju liksom gått igenom nu. Och ja, förvirrat.se apropå propagandakriget. Ja, informationskontrollen igår. Hade Ukraina vunnit idag är de inte riktigt lika säkra på att de har vunnit, men de har vunnit en propagandaseger, för de har nästan vunnit, men inte riktigt lika säkert som att det är hugget i sten. Eller vad är det här för någonting? Paasikivi, han går från klarhet till klarhet. Alltså, han får Bagdad Bob att framstå som konsekvent. Bagdad Bob som hade en massa kopplingar till Sverige var ledare. Jag vet inte, fan är det där konstigt alltså, alltihopa. Jag vet inte. Märkligt, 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 märkligt. Ja. Sverige är inte beskyddat i nuläget, skriver Expressen alltså. Och Sverige och USA har alltid varit goda vänner. Jaha. Ja. Jag vet inte. Det här är ju liksom Trumps era var ett undantag som inte kommer ske igen, säger Peter Haslund. Ja, undantag, ja. Och haserna, och det uttalandet, så vet man ju aldrig vad det blir. Melania Trump kan i alla fall tänka sig att flytta in i Vita huset igen om hon skulle få en chans. Sådär. Ja. Ja. Och så kommer då någon jävla, eller så kommer en sån här kommentar då att det är fullständigt felaktigt. Det är mitten av 60-talet inrullande vänstervågen liksom. Man, ja, som sagt, det var ju så att den djupa staten uppfanns inte på 60-talet alltså.
Stockholmsbyråkratin uppfann på 1600-talet. Det är något före 1960-talet. Jag vet att det kan se otydligt ut mellan varven. Alltså, men vi får faktiskt skärpa till oss. De här, det är lite sådär rätt många år däremellan. Alltså. Mm. Sådär. Vi får konstatera det i alla fall. Vi kan väl försöka hjälpas åt lite grann. Så att vi inte hamnar i det där allt för mycket. Ja, och ja, vi kan väl säga som så att den här Durham-rättegången pågår. Det här Sassman och Joffe, de har ju känt varann rätt mycket. Så här, deras roll i förhållande, sammantagna roll i förhållande till FBI är vad den är. Och det är den här nomineringen av juryn som domaren gjorde, man får nästan vara lite trög igen alltså, om man inte ska se att det här är ett stort jävla pedagogiskt exempel alltså. Det är det, helt enkelt. Och det här tar ju vid här nu helt enkelt. Och ja, sådär. Ja, och Conny slår ett slag för det här med grundlagarna och 100 år efter man inför Högsta domstolen här då 1909, gör man 1809 annars alltså. Så ja, har ett utdrag då och land ska med så lite lag som möjligt byggas alltså. Och naturlagarna gör gällande att det rullar lite lutar sen om det här är schysst och sådär. Men nu har vi en annan metod här och nu ska vi klara ut att vi inte ska ha den metoden mer. Nu ska vi rycka upp det här lite kanske. Så. Och ja, nu är han lite fräck då, som sagt Elon Musk också, han säger det, så att den verkliga presidenten är den som kontrollerar teleprompten. Musk levererar svidande kritik av Biden, alltså den verkliga presidenten alltså, vad fan menar han egentligen alltså, vägen till makt är vägen till teleprompten alltså. Mm. Men så är det väl i alla fall, att den här teleprompten funkar väl lite utan telekommunikation i alla fall. Den är väl elektrifierad i någon mening också den här. Är det inte så? Jag tror det. Jag är inte säker naturligtvis. Ja. Det där är lite surt. Kanske. Man ska kanske tänka på det också. I det här. Jaha. Tre frågetecken som kvarstår i Sveriges NATO-process alltså. Och jag vet inte, det, som sagt, det där är ju kanske en överspelad fråga redan nu så här dags. Jag vet inte vad som har hänt sista timmarna då, men ja, det kan väl vara så att både Boris Johnson och Recep Tayyip Erdogan, som båda pratar turkiska, kan prata med varandra. Kanske Boris Johnsons farfar förmedlade någonting i sammanhanget. Ja, det var ju inte bara Gustav Oskar Wallenberg som befann sig i Turkiet och blev turk dessutom, blev ju han då. Han sa ju upp sitt svenska medborgarskap av någon anledning. Kanske det skulle se lite otydligt ut eller förtydligt ut. Jag vet inte vad det där kan bero på. Var den där roten till Ronda, alltså Saxby-K-avtal. Kanske han hade koll på det där alltså. Jag är inte säker. Han fick i alla fall inte åka in i Ryssland efter ryska revolutionen, det var helt säkert då. Mm. Jag litar de inte påverkar som, jag vet inte sådär alltså. Jag vet inte. Ja, det verkar bli livat det där och Jallarhornet är ju som det är va, i de här sammanhangen. Och ja, som sagt, det här med Azovstal och den här Achmetov som äger det där. Och han känner i alla fall Carl Bildt, det är helt säkert. Och det kan man väl kanske tycka är lite speciellt då. Och ja, och den här historien då med Donetsk och Lugansk och Mariupol och så vidare. Mariupol är en stor hamn då vi har som ska havet och industrikraftverk som hyser de största stålverken. Alltså, och vad har de hållit på med de här egentligen? Och de här nazisterna. Och var kommer nazismen ifrån? Och vad innebär det där för någonting? Och det kalla kriget där och kärnvapnen och Sveriges roll i den där kärnvapnen. Hade vi egna också där? Och konstigt allt det här. Ja, jag vet inte.
Kanske omvärlden har upptäckt det här, jag vet inte. Det här med avlyssningen och korruptionen verkar de ha upptäckt i alla fall, det är helt säkert. Och ja, inte möjligt att utesluta ett land från NATO alltså. Och frågan är alltså varför svenska medier uppehåller sig vid att beskriva rena fantasier utifrån vad som faktiskt finns i avtalet gällande Finland. Som dessutom knappast kan klandras för samma sak som Sverige. Mm. Och jag vet inte, alltså, om jag säger så här att om man tar den här boken då till exempel, så här, så finns det här bak då allt ifrån personregister till hänvisningar och noter, och det finns alltså olika brev då så här, alltså till exempel på ryska, så det är originalen som är kopierade i den här då. Och jag vet inte hur man ska liksom se på det där. Är det alltså att Veckorevyn och MS Journal och de här är mera genomarbetade? Det är klart att en lögn är bättre om den är bra genomarbetad. Jag tror fan det liksom. Men ja, jag vet inte. Som sagt, det är mycket speciellt det här just nu. En annan kul grej, och det är ju som sagt alltid alternativrörelsen. Och en av de här mycket speciella lirarna då, det är den här Henrik Jönsson. Alltså, jag är... ja... vilken jävla lirare alltså. Och nu kommer han till tals i Expressen av alla jävla tidningar. Och, ja, jag vet inte liksom vad de tänker sig själva. Det är klart att de måste ju fatta att det är dags att visa att de inte är vad de utger sig för att vara. Det fattar jag också. Men ändå liksom, måste man gå till antingen man sitter i Swebb-TV eller får skriva i Express. Måste man liksom göra så töntigt liksom, och dumt, jag vet inte. Här skriver Jönsson i alla fall: efter upploppen har den medialt omhuldade polisen Nadim Ghazale framfört åsikten att blasfemilagar borde vara självklara för att skydda vissa utsatta folkgrupper. Skyddas från vad? Sina egna reaktioner, från åsikter de ogillar, från att behöva tolerera liberal demokrati. Och ja, han är ju liksom borta redan där då. Mm. Att en representant för svensk ordningsmakt uttrycker stöd för denna repressiva tankefigur är hårresande. Omdömeslös, skriver Henrik Jönsson, som är en jättebaddare på ja, monetärmekanik och geopolitisk analys. Och men kanske framför allt då på emotionell självförståelse här. Och det kan man väl säga, ja, det är svårt att se Henrik Jönsson som någon stor altruist i sitt logiska resonemang då, man säger så. Han gömmer det med ja, en besvärande skicklighet i så fall, helt enkelt. Mm. Det får man säga. Ja, kära vänner, Margot Wallström, NATO-ro, den värsta grejen alltså, det värsta som kan hända. Det vore väldigt olyckligt om Donald Trump skulle bli president ungefär i samma tid som vi ansluter oss till NATO. Och som sagt, ja, Margot Wallström drar sig inte för att kalla för Donald Trump för en lugnhals när hon inte längre är minister i alla fall. Men även om Trump skulle bli återvald till USAs president, så tycker hon inte att det är tillräckligt tungt argument för att inte få gå med i NATO eller gå med i NATO. Och det här är ju som sagt, vi har inte sett slutet av det där än. Och det kan ju mycket väl vara så att Turkiet väljer att spela det här all in, va. Och då blir det ju så att säga, då blir det bilateralt avtal för svensk vidkommande med underlivsporslinet i enlighet med vad då insinueras i Dagens Nyheter idag. Och det ska vi väl inte hända och underskatta. Sen får vi ju se naturligtvis vad det här, ja, nu är det människor i de här förhandlingarna och de ska göra som de är åtsagda förvisso. Och det kommer att bli som det ska i stort. Alltså, sen måste det finnas ett visst handlingsutrymme kvar för att det här inte ska gå. Då tappar de det helt, då tappar de all motivation, och så kan man inte ha det. De måste liksom tro lite grann på det de gör också, på den här nivån så att säga, Margot-nivån. Mm. Det går liksom inte bara att hota med ond, bråd, död. Vikingarnas olycksgrannar har man sett, och det handlar om vänderna nu alltså, och det är världens historia, och det här är lite intressant faktiskt. Svear, götar och vänders konung står det på de gamla officersutnämningarna, och jag har några stycken faktiskt i min ägo från familjen i det där, och det går rätt långt bak i tiden, typ 1600-talet sådär, så att det står lite sådär på sånt där, och då undrar man ju lite barn, vad var det här för någonting, och det här hänger ihop då ganska intimt med ja, Serbien då, och de här språken med runorna och gammelserbiska hänger också ihop, det är väldigt konstigt alltså.
Det är mycket fascinerande faktiskt. Och det här har en tendens att gå ihop alltså. På något vis alltså. Och den där var lite uppkäftiga, de där serberna. De var inte riktigt pigga på stormaktsmännens idéer om att korrumpera allting hit och dit. Verkar de inte ha varit. Det var lite frihetsälskande sådär. Jävla trevlig egenskap skulle jag säga. Stå på alla snäsiga annor. Mm. Jaha. Och Donald Trump ger ut en bok om valet 2020. Och det kommer naturligtvis bli effektivt. Anna Torsen pratade vi om sist. Han stod på med sitt finska parlament. Och det verkar ju väl kanske inte vara så där världens mest fina mylla. Ja. Det är så där alltså. Jaha. Och som sagt, ja, en lite sån här kläckningsanstalt för terrorister tycker jag Erdogan. Jag vet inte. Och som sagt, det här amerikanska krigsfartyget som kommer här, USS Kearsarge, alltså, ja, det är fullt med Osprey-helikoptrar. Eller Osprey-plan alltså. Och det är fullt med helikoptrar. Det är till och med Hawker Harrier plan alltså. Mm. Harrier alltså. Det är fullt med marinsoldater. De har övat i det här. Mm. Man kan säga att det, ja, tänk vilken teater som spelas upp för att skapa den perfekta, inte ljudbilden utan bilden, optiken. F. Barbro, alltså Farbro Barbro. Ja, och det var den här killinggänget då, för det var travesteringen på det där. Och vad gör man med de här Osprey-kärringarna? Man transporterar människor, gör man i alla fall. Mm, det kan man ju säga sådär. Och den där har ju rätt mycket resurser alltså. Ja, det blir en rätt stor övning det där också. Det börjar med en het sommar det här. Ser ut att bli i alla fall. Mm. Sådär. Ja. Sådär ja. Mm. Jag vet inte vad vi ska säga mer om den saken. Alltså. Det är ju det här fartyget som är som klippt och skuret för att göra interventioner i olika sammanhang. Och ja. Det kommer hit just nu alltså. Mm. Ja, det vore ju för jävligt om Donald Trump blev president som sagt var. Mm. Det är liksom som att manegen börjar bli krattad för det där. På något vis. Mm. Och det är rätt många som framställer sig på ett rätt konstigt vis i förhållande till det. Ja. Jag vet inte. Hur det kan vara. Men som sagt, det är fantastiska tider och ni ska ha det största av tack för det ni gör. Och med det, kära vänner, så får vi väl anse att den här piglördagens mys är till ända. Och jag hoppas att ni får en fantastisk piglördagskväll. Så hörs vi senast på fredag. Och som alltid, tack för allt ni gör. Det är fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Vi hörs på fredag.